Jajamensan, vi är tillbaka. Hammarby IF karriärläge. Det är Bromma pojkarna i ligan, det är Örebro i ligan och sen kommer vi spela mot AIK. Vilken episod vi har framför oss. Derby, underbart. Och så två derbyn skulle vi faktiskt vilja nästan påstå. BP hemma, eller ska man kalla det derby? Hur vill ni göra? Men hörni, vi har ju i dagens match har vi Junior tillbaka. Han har vilat lite faktiskt från spel. Djurdjic är tillbaka på bänken istället för Tim Söderström då. Kaka Niklic, han får vila. Och Sander Svensson ersätter Erling Braut Haaland inför kommande match som anfallare. För att han måste vila lite. Han kommer stå över Örebro också för att han ska vila inför matchen som ska komma mot AIK i toppmötet. Jajamensan, och Bromma pojkarna, de har ingen bra svit. De ligger sist i ligan. De har ju Hellqvist, Lane, de har ju Sandberg Magnusson som blev utbytt senast, som ni kommer ihåg. Savi Sander Svensson, det är ett coachmål det där. Det är ett riktigt, det är ett snillebyte. Ah, han gör två. Det här kommer tidningen gå ut med. Vad har egentligen Mr. Ugro IQ? Andersen gör 3-0. Sander Svensson är hattrick. Det här är ingen snack om saken. Det är Gustafsson som reducerar på straffvilan. Är fly förbannad på att någon back där vi såg inte riktigt. Det ryktas om Fällman hade dragit ner någon där. Och det är han inte alls glad över. Han vill ju komma etta i hålla nollor, fattar han väl. Det är lite intern tjafs där. Men det har gått över nu med dagarna. Och Erling Braut Haaland närmar sig 70 rating, hörni. Den här killen kommer säljas, kan jag säga. Någon gång i livet, för så bra igen. 8 mål hade han gjort efter 9 matcher. 8 mål har han gjort efter 12. Nu vilar han senast, men han har lite svårt med målskyttet just nu. Han är väldigt frustrerad på sig själv och nu när han är bänkad också. Men det har varit en dialog med tränaren. Med Ugru. Alltså för er, ni som är intresserade av att känna till sådana fakta liksom. Ni sitter där säkert och så läser ni tidningarna. Så får ni en feluppfattning om varför... han är 70-ratad! Han är 70-ratad! Han har gått upp igen! Han är helt galen just nu. Han är helt galen. Bengtsson är 64. Erling Braut Haaland, det här är nästa talang. Men vi går tillbaka till det andra samtalsämnet. Och det är det att det är inget tjafs eller någonting sånt. Utan han är lite arg, han är lite ungdomlig, ni vet. Han vill revanschera sig, han visar för sin coach att vara bäst i laget liksom. Och tränaren förstår det, han köper det. Men han måste också vila lite, måste lufta lite. Spelare Sander Svensson ska spela bland annat. Sander Svensson gör ju en kanoninhopp här när han hänger ett hattrick mot Bromma pojkarna. Braut Haaland blev lite sur. Han sa att det hade jag också kunnat göra. Jag hade kunnat komma igång nu på riktigt liksom. Men coachman, nej, Ugru sa ju det. Och nu är han här och snackar igen med tränaren. Han vill spela nästa match. Det vill han. Och då tänker vi att vi gör så här och då får han väl lite luft. Alltså vi kan inte hålla på och göra så att han mår dåligt, va? För han är toppform. Men det är lite så här språkproblem. Han är ju norsk, va? Tränaren Ugro i svensk med lite norrländsk dialekt. Och Braut Haaland kommer från södra Norge. Så ibland är det lite fel i kommunikationen. Så Haaland vill ju spela den matchen och det har vi förstått nu. Ja, och Prodell, han gör mål på straff direkt för ÖSK. Det är inte bra. Det här är inte bra. Vi möter ett bottenlag, Bayern. Nu får ni vara Kankovic och rättet. Almebäck tar gult. Han är lack. Sandi Svensson gör 2-1. Han är i stekhet just nu. Han ryktar spela mot AIK. Solheim byts in istället för Fällman på mittbackspositionen. Nu är det tätt. Fänger tar gult kort. Oj, nu ligger Rogic. Rogic skriver in istället för Gerzic. Bertilsson kvitterar. Tankovic utökar. Han utökar inte. Han gör mål igen. 2-2-skutt. Vi vinner med 3-2 mot Örebro borta. Pulsen är hög inför derbyt. Vi ligger rätta. AIK ligger 2. Det är derby tyder alltså. Folk hjärtat alltså, ni vet, det bara klappar, klapp, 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 klapp. Folket är på väg, det är hemmamatch. Folk rör sig mot nya Söderstadion. AIK:arna och de åker ända utifrån Solna. Ta tunnelbanan in idag. Röda linjen, nej gröna linjen. Kliver de av i Gullmars. 93 ratad där Mr. Ugro. Han är helt vansinnigt bra just nu. Han är ryktas att gå till Manchester United efter säsongen också. Så bra är han. Vi ska ju inte spela 6 minuter där, känner ni till. Men det är idag vi ska börja med att spela en korrekt formation som vi tyckte funkade väldigt bra senast. Och nu Ugro har scoutat AIK till från topp till bott till topp, säger man va.
Och det är sådana här matcher han vill ha anvisningar och roller och allt vad det är. Alltså vi har ju Haaland, han ska smyga in bakom backlinjen, stanna offensivt. Tankovic måste också stanna. Men Tankovic ska också få mer fri roll. Sander Svensson, han ska också stanna offensivt. Men Khalili, han har vanligt understöd i försvar. Men lite mer aggressiva brytningar faktiskt. Vi har då Junior som stannar i försvar, samma med Widgren. Och Sandberg som kommer mer upp i anfallet för att slå inläggen mot Haaland och sånt. Våran defensiva stil blir till en start att ha en konstant press med mycket bollinnehav faktiskt mot det här laget, så vi kan spela runt den, få över den på Sandberg som krossar in den mot den Erling Braut Haaland. Hör dig, nu går vi in i dagens match mot AIK. Derby time. Our main feature today on EATV. Det är dags. Herregud, pulsen ökar, svettet börjar rinna. Mr. Ugru, han sitter lika lugn som vanligt. Nu antecknar han. Vad han antecknar är, håller vi privat. Det är dags. Bajens tifo, titta på det, underbart. Nej, jag klickar. Jag råkar komma åt knappen. Men det är lugnt. Martin Tyler, Alan Smith, engelska kommentatorer för dagen. Vi får se tifot på närbild här. Oj, det är så vackert. Oj, det är så vackert. Och BK Häcken har gått om oss tydligen. Men AIK ligger på samma position. Med samma matcher spelade faktiskt. Lika många. Här har vi en Ugro. Ja, nu ser han lite nervös ut faktiskt. Det var lite falsk information om att han var lugn. Men han såg lugn ut från min position i början. Sen nu. Ja, det är lite kallt. Man ser det när Junior andas. Han kommer ut lite så här kyla. Här är väl line-upen. Spelare som Djurdjic, Kakaniklic, Rodic, och Mats Olheim får man inte glömma på bänken. Leo Bengtsson också snabb. Och Macke Degerlund som också är med på bänken. Här vid lagställningen, Tankovic, Sanne Svensson, Junior. Det här är obviously fel. Ni vet om att Khalili är den som går ut på den höger centrala mittpositionen. Eller offensiva mittpositionen. Har vi fått sett AIK? De har Lindqvist. Åh nej. Elionus och Goitom, de har vi bra koll på. Rickard Norling som tränare. Och Basis, Aletros på bänken. Rashidi också. Det är spelare att hålla koll på. Och hör ni trycket på läktaren? Nu börjar hända grejer. De livesänder det även på YouTube. I Sport Sverige är det som sänder den enligt reklamen här. Faktiskt gratis idag. Så att folk runt om i världen får se toppmöte. I mål. Ingen annan än... Men gud, det där kan ju... Var det där Johan Wieland? Okej. Johan Wieland. Om inte vi har gjort någon förändring som inte jag är riktigt medveten om. Men nu tar vi och sparkar igång den här matchen. Erling Braut Haaland. Och nu är vi igång. Spelar ut bollen på Tankovic. Haaland. Daja, det här vi pratar om. Håll bollen i havet så kommer vi med Sandberg här någon gång. Känns lite som att Junior faktiskt är offensiv mittfältare. Det måste vi ta en titt på. Khalili kan hota inåt. Han skjuter. Åh, vad nära. Vi måste ta en titt bara. Khalili är där. Jag ber om ursäkt hörni. Khalili ska ju givetvis gå ut dit. Och Sander Svensson går ut så där ska det vara. Så då. Vilan är i kassen, exakt. Vi återvänder till matchen. Ja, inkast. Sander Svensson, Widgren. Här har vi Andersen. Andersen till Tankovic. Där har vi Sandberg. Vi har Braut Haaland också. Sandberg väntar in lite. Han vill att Braut Haaland kommer in lite i banan. Men det är lugnt. Öppnar upp till Junior. Erling Braut Haaland. Spelar ut den. Nu vill han komma in i boxen igen. Kom igen nu Braut. Här har vi krossen. Där har vi nicken. Fast på en AIK-spelare. Ytterst nära. Här är Goitom kör nu. Nu kommer Elionossi. På en spelvändning. Det här är gnaget bra på. De är bra på att ligga tätt och sen bara vänder de spelet. Det är lugnt. Widgren har koll. Där har de snackat igenom ganska starkt. Fällman. Nu är det Bayern. Nu är det Bayern som kör. Fällman. Fällman mot Khalili. Khalili till Sandberg. Tillbaka. Oj, vad vi spelar bra just nu. Junior. Kan vi byta sida på spelet också? Jajamensan. Har vi Widgren som ska stanna hemma lite? Kan vi få över bollen? Japp, det kan vi få. Absolut inte en bra boll. Fänger till Sandberg. Här kommer den här vågen. Nu kommer vågen. Är AIK redo på den? Är självaste frågan. Erling Braut Haaland, kan du komma in i boxen? Vad står du där för? Det där måste vi kolla med om man har fattat taktiken. Helt enkelt. Vi ska ta och redigera om den tror jag faktiskt. Ugro har suttit och skrikit på Braut Haaland nu i nästan 5 minuter. Ni har inte fått höra det, men så är det. Håll det mer centralt in i banan. Gå inte ut så mycket.
Sökte inte mot den yttre backen utan sökte mot den inre så du kan få de här krossarna nu. Ska han fatta, ska vi kolla om han har fattat det här nu? Där, nu löper han inåt i banan. Ja, det är dåligt inlägg. Taktiken börjar bli för obvious. Junior. Junior. Oj, Junior! Titta vad långt han får gå! Junior! Titta vad långt han får gå! Erling Braut Haaland! Åh, ska Linnér räddar! Aj, bra Bayern anfall det där. Junior startar upp det hela. Väldigt bra att ta initiativ. Jeppe Andersen missar den bollen. Sebastian Larsson. Han känner vi nog alla till. Mycket landslagserfarenhet från den killen. Och det är nog han man ska akta sig för när det kommer till ett avgörande. Han har ändå gått om skulle jag vilja säga. Sen har vi Elionossi också, men när vi snackar avgörande, då snackar vi då Sebbe Larsson och Henrik Goitom tror jag. Jeppe Andersen, nu vänder vi, nu vänder vi. Oj, vad det går snabbt nu. Nu är det svårt att hänga med Erling Braut Haaland. Kan han få ut den här? Ja, det får han. Kalili. Där. En klack, tanken. Sander Svensson. Sander Svensson skjuter. Sander Svensson skjuter och titta på räddningen av Linnér. I hörna. Nu har de snackat varianter. Det här är vad AIK rädda för. Då har de Braut Haaland hålla koll på. Hörnan kommer. Braut Haaland kommer fri! Braut Haaland nickar i ribban! Det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Han nickar i ribban. Han håller på att göra mål igen. I ett derby. Åh herregud. Real Madrid scouter sitter på läktaren också. Vi fått information om nu. Inte bra. Inte bra för Bayern. Om inte redo att sälja han än. Vidgren. Fänger. Nu kör vi. Sandberg. Det kommer gå snabbt när Bayern vill lira boll. Kalili. Kalili har bollen. Kalili har bollen. Kalili slår den. Den blockas. Kalili får tillbaka bollen. Vad ska Kalili göra nu? Han hittar Erling Braut Haaland som hittar tillbaka till Kalili. Tillbaka till Braut Haaland. Junior. Åh, det går så snabbt nu. Tankovic. Tankovic gör 1-0. Det är den explosionen. När han bombar upp den i bortrex. Ja, det har legat i luften här ska jag säga. Det har legat i luften hela matchen lag. Där har vi spelet. Braut Haaland, boom. Och så bara tanken ska försöka hitta instäck. Det blockas, får tillbaka. Det här känner vi igen. När han bara tar trycker höger doja mot bollen. Stenhårt, exet. Fem mål i allsvenskan. Herregud, vilken spelare. Junior till Svensson. Vad ska Svensson göra nu? Han slår. Nej, nej, det kan inte bli 2-0. Det kan bli 2-0. Det kan bli 2-0. Det kan bli 2-0. Det kan bli 2-0, men det blir inte det. Den såg nästan ut att skruvas in av sig själv, men det gör den inte. Den går utanför. Aj, vilken halvlek. Från många spelare, Mamel Tankovic, Kalili. Kalili kommer bytas ut, han har snackat om en vadskada på träningen innan i veckan. Väldigt trött också. Ska vi inte glömma bort. Vilken match, vilket derby, vilken intensitet. AIK måste komma ut som ett helt nytt lag om de ska överleva den här matchen, det ska jag säga. Kalili byts ut, ni ser han är väldigt trött. Ja, men då kan man ju tro att Kaka Niklis kliver in, men det gör han inte, utan det är Djurdjic. Djurdjic kliver in som en höger mitt under den här matchen. Kaka Niklis, han, eller Kakan då, han har lite ryggskada faktiskt från förr, så han måste, kan, han får kliva in lite senare kanske. Hörde, vi ska gå över till studion. Ja, det här är en jättebra match av Hammarby. Det är ingen snack om saken. Alltså, titta på Mamer Tankovic rörelsemönster. Det är unikt på så många sätt. Vi har hört att Haaland har ju några representanter från Real Madrid som är här och scoutar honom. Medan tanken ryktas starkt nu till Aston Villa som precis har tagit tillbaka sin Premier League-position och vill faktiskt utöka sitt mittfält lite. Måste ha en spelare som kan spela tillsammans där med McGinn, även om McGinn är lite mer... Ja, inte lika offensiv som Tankovic, men... Nej, det är farligt där för Bayern när de är så himla bra, för nu... Backlinjen har börjat uppgradera sig lite. Sandberg där, väldigt, väldigt offensiv offside, det gillar vi. Junior är tillbaka, fortfarande lite brinnande i huvudet ser man lite i beslutsfattningen ibland, men annars väldigt bra Bayern. Går vi över till AIK? Fembackslinjen, jag tror jag måste byta formation om jag ska vara helt ärlig, för att det här funkar inte. Bayern ligger på som 17, de hittar luckor hela tiden emellan dem. Det är dags att formera om. Jag tror en fyrabackslinje eller kanske en trebackslinje. Lindqvist och Lundström flyttar upp i banan så man kan spela den på kanterna och sen krossa in mot Goitom. Som är, han är en extrakt, det ska vi inte ljuga om. Seb Larsson måste komma mer in i banan, måste komma mer in i matchen. Linnér, han gör vad han kan just nu för att hålla dem kvar i matchen. Bayern totalt spelövertag. Ja, det var studion det där ännu en gång. Tack så mycket, underbart att höra ifrån. Då går vi in i den andra halvleken. I Lundström. Kolla, han kommer högt upp i banan här Lundström. Nu kör han! Det är det här man måste se upp för. Ja, inläggs foten kanske. Sandberg.
Jeppe Andersen. Bayern har faktiskt legat under press första kvarten här. Det är AIK som har haft spelövertaget. Sam Svensson. Oj, titta brytningarna. Så nu ligger de på. De är här för att kvittera. Det ser jag det. Junior. Där har vi en spelsekvens som Bayern söker ofta. Braut Haaland går ännu en gång ut dock. Och jag kan säga just nu hur besviken Ugru är. Man ser på honom. Han är helt röd i ögonen alltså. Ja, han försöker skrika på norska Ugru nu. Att in i boxen. Fast på norska då med norsk dialekt. Haaland fattar fortfarande inte. Det här med positioneringsspel, det kommer man få träna mycket på i veckan. Det ser man. Ung och duktig. Men mycket lärdomar att ta fortfarande. Här nu kör Bayern igen. Ja, Djurdjic får en tå på den. Det är underbart. Tanken. Haaland. Jeppe Andersen, Sanne Svensson. Vad ska Sanne Svensson göra nu? Han. Oj! Sanne Svensson! Oj! Titta! Djurdjic, det hörde. Det är byte på gång. Det är Solheim som kliver in. Nu kommer han. Marcelo. Och hörnan igen alltså. Det där gäller att AIK har koll på, annars blir det farligt. Det är fortfarande 1-0. Bollen går till Solheim. Solheim skickar den vidare till tanken. Tanken till Jeppe Andersen. Jeppe Andersen. Och han missar den passen. Det där är inte bra. Det är inte lätt. Nu kommer AIK i sin spelvändning här. Och Lundström är snabbare. Men Widgren är stark. Men Lundström är stark och han skickar in den. Ho! Jag trodde han skulle tappa bollen där. Tankovic, nu kör Junior. Oj, alltså det svänger så mycket just nu. Det svänger. Den här bollen är inte dum. Men det är mycket trötta spelare i Bayern. Det är den här konstanta pressen. Som ger trötthet. Det där ska Johan Vilan ha utan problem. Bra där. Vad gör Johan Vilan? Oh my god. Solheim. Junior. Jeppe Andersen. Widgren. Jeppe Andersen. Tankovic. Djurdjic. Haaland. Oj, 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 oj. Sanne Svensson skjuter och det är mål. Gol, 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 gol. Gol, det är Sanne Svensson. Det är 2-0. Det är underbart. Det är fantastiskt bra spelat också. Titta här. Oj, vilken pass. Och så skjuter han den på första. Titta här nu. Oj, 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 oj. Sista som händer, det är Djurdjic. Ja, den stängs. Och det är slut. Det slutar 2-0. Det är Sanne Svensson som gör det sista målet. Och det är väldigt snyggt. Men det är tanken som öppnar upp målskyttet. Och det ser ut på följande sätt. Det är väldigt snyggt. Det är fint Lis. Och här slår han i täck. Och du vet, han väggspelar med Gnaget-spelare. Och sen bara pang, rakt upp i exet, sa det. Och sen var det 2-0 Sanne Svensson. Men det har vi nyss sett, hörni. Ganska dominant match från Hammarby sida, men jag ska inte ju, AIK hade en bra sekvens där 45-70 matchminuten där de faktiskt låg på och var i bättre laget, men inga mål kom från deras sida. 2-0 vinst, toppar vi ligan. Det är kvartsfinal nästa, så det kan vi inte riktigt se än. Kvartsfinal mot Elfsborg. Det här är också lite skumt, hörni. Nu måste vi ha en diskussion här. Det här måste vi nästan snacka med IE om. Eller inte IE, förlåt, det här är verkligen lottningen om. Hur kan vi bli borta sedare? När vi faktiskt är det laget som har vunnit våran grupp. Jag gillar inte riktigt det. Det där är för dåligt alltså. Jag tycker det. Det är för dåligt helt enkelt. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag förstår inte hur de tänker. Ja, kvartsfinal borta mot Elfsborg nästa. Så den blir en rysare. Jag hoppas ni vill se på den också. Vi är 96-ratade Ugro alltså. Han är så stolt över att ha värvat in den här tränaren. Han är helt galen som... Det är helt underbar alltså. Bibehållen publiksiffra på minst 85% i fem raka matcher. Det blir nog inga problem. Allsvenskan är att sluta högt upp i tabellen. Ekonomi. Se till att spelarlönerna inte ökar mer än 30%. Ingen aning. Ja. Globala. Inga målsättningar. Ni ser, vi... Ja, där är Erling Braut Haaland. Och ska vi ens behöva gå in på vad Erling Braut Haaland gör just nu i Allsvenskan? Han är ju helt galen. Och det var en bra match trots att han inte gjorde mål. Men hörni, om ni gillar den här videon, då vet ni vad ni ska göra. Ni ska ju trycka på like-knappen. När ni är nya, då ska ni subscriba. Och kanske trycka på den där notifikationsklockan också. För den är rolig också. Faktiskt. Jag gillar den. Det är en skön grej. Så vi gör helt enkelt så här. Att jag heter MXI Productions. Så det var min ära att få göra den här videon. Och så syns vi till nästa. Ha det bra. Ciao.